Här ser man precis det man vill se. Här är nu hunden ute för första gången på en stor klappjakt. Det smälls, det skjuts för fullt, det trillar fåglar överallt. Hunden är lugn, stilla, det smäll. Det här får ni också följa med i webbdog-filmerna. Det ni har sett hur vi har tränat steg för steg. Där man först förbered för det här, där man står med flera skyttar och skjuter innan man tar ut dem på jakten. Och det är precis man det här vill se. Det fall fullt med fåglar överallt, det skickas hunden. Hunden är lugn och sansad.